Det var ju trevligt att det här dubbeltravet öppnas med en äkta hemmaseger. Peter Sederin vinner med debuterande Village Surprise, heter hästen. Prisutdelare har vi Filip Berg och Håkan Eriksson som representerar Jara Prax här. Ska du komma hit, Peter, så får vi säga ett grattis till dig. Hästen heter Village Surprise och det var väl i viss mån kanske en överraskning för en del i publiken. Ja. Vad tror du? Jo, det var det säkert kanske. Vi hade väl legat lite lågt innan också och skulle köra snällt lopp. Det fick hon ju också vara, men att nu hoppade ju två favoriter där framme. Och det hade du full koll på? Ja, det såg jag väl, men det var det som hjälpte oss till segern kanske. Okej, men det handlar om travsport. Det är ju trav det handlar om och du står där efter att ha vunnit. Ska du berätta lite mer om hästen? Det var en debutant. Ja, det var ju första starten och hon har väl tränat på bra hela tiden. Hon kanske inte varit färdig för oss nu då, men hon gjorde ett bra lopp i alla fall, så att det var ju en bra början. Spår vi något om framtiden? Ja, vi får sikta på lite treårslopp, lite vanliga lopp så här framöver, så får vi se hur hon utvecklas. Det finns väldigt fina pengar för treåringarna att tävla om nu. Det håller uppmärksammat, va? Ja, det har vi sett att det kör så många sådana lopp, så att vi får försöka hitta lite sådana. Och här står nöjda ägare, kan jag se. Nu ska vi ta er, föreviga er på bild tillsammans med prisutdelarna. Så stort grattis till er, bröderna Håkansson i Bysön. Nu ska vi prata med någon. Är ni bröder? Nej. Det är bara jag som är ena bror. Det är bara du som är bror. Ja, jag är lillebror. Du är lillebror. Men du är uppfödare till hästen? Ja. Och ägare. Ja. Känns det bra nu? Det känns väldigt bra. Har ni många hästar? Nej, det är nu den enda. Nu den enda och den vann? Ja. Fortsatt på den vägen ska du se. Det blir trevligt. Grattis. Fint. Tack så mycket.